Ja, vi har utvecklat ett energisparande grönnuttag som fungerar så att man sätter in tvn i en monsteruttag och sen har vi slave-uttag där man kan koppla in till exempel digitalbox, dvd, spelkonsol och så vidare. När du sen stänger av tvn på fjärrkontrollen så bryter enheten strömmen till allt som är inkopplat och sen kan man enkelt slå på allting genom att använda tvns befintliga fjärrkontroll igen. Då låter vi den här datorn agera som tv-apparat. Då går det till så att när vi bryter strömmen till tvn, då är det stänger av tvn, så kommer vi se att lampan slocknar. Så. Och sen kan man då med tvns fjärrkontroll slå på tvn igen och då kommer lampan att tändas småningom. Det är ju effekten av alla nya där, att snurra måste bli brutalare.